Hej och välkomna till GTA! Hejsan hejsan! Idag blir det fan massa GTA-videos på rad här ska vi förbereda. Ja, GTA-vecka! Ja, från lördag till lördag, bara GTA, och vi skojar inte. Nu ska du få en bil på din blimp. Det gör vi faktiskt inte, det här är första gången någonsin. Vi är revolutionärer. Ja, vi sätter regler på YouTube. Ja, det är vi som sätter gränserna. Fan jävla skithelikopter, dra åt helvete. Jag ser dig där nere, du strugglar. Ja, nu har jag en bil. Nej, hon hoppar ur. Nej, fan. Det hade varit roligt. Vilken tönt. Ja, fan höjdrädd eller? Ja, teknologi heter din klubb då. Ja, man fick inte välja den. Nej, okej. Vad skulle den heta annars då? Den skulle heta jordgubben, har jag framme. Det var bra. Oj, nu händer grejer åt dig va? Ja. Så, det var en bil på taket. Oh, vad tungt det var. Det ramlade av. Nej, du får hämta en ny då. Ah, fan, du sprängs det. Ja, det ramlade ner och sprängdes. Jag hämtar dig. Du, jag provar att parkera här. Det var så svårt att stå still. Men om jag ställer mig på taket här. Ja, gör det du. På huset så kanske det blir lättare. Undrar om man måste lägga den liksom mitt på den här för att hålla balansen. Ja, den var väldigt rund. Oh. Det är rundzoomat när man kör. Oj, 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 när man kör med den här så det är svårt att se vad man pissar. Nu har jag en passagerare i bilen. Har du det? Jag ska jag försöker landa här men på den här lilla fläkten. Så. Där, jag var bra. Här du står jag. Jättefint där. Ja, jag har ju tyngdpunkten på dalskidan, älskling. Just det, sällskapsresan. Ja. Då ska vi se här, kan jag släppa den här skiten på dig då. Men om den, undrar om man åker iväg då. Den hoppar ut. Jag ser en liten kropp. Vilken sopa. Oh, jäklar, kroppen är kvar på taket med bilen ramlar ner. Ja, vi tar en ny. Jag tror hon inte lever längre. Åh nej, det kom blod. Ja, vad hette hamstern eller vadå? Det kom blod ur Marcus. Marcus var det, du är. Ja, vad hemskt då. Då ska vi ta en större bil här. Men jag vet inte om den här, alltså om man nu lyckas få kvar en bil på den, om den här orkar med det. Ja, det är där den vinglar ju som fan. Det bästa vore om man vore två pers och så sätter man på varsin vinge där bak. Då tror jag den här tippar baklänges. Ja, men det vore kul att se. Ja, jag kan ju göra så här också och vicka lite på den så här. Var du viftar? Ja, jag är en glad blimp idag. Ja, det är det. Ja. Ah, oj, oj, oj. Försöker åka upp. Oj, nu vinglar du va? Ja, men det är ingen fara med mig. Nej, ingen fara on the roof. Jag ska se om jag tippar framåt nu då. Jag tror du måste lägga den över den här lilla hytten jag har. Jaha, det är framme. Nej, den är under LO där. Ja, jag försöker bara komma rakt, men det går inte för den här jävla kameran som hela tiden ska nollställa sig själv. Ja, det är skitstörande. Ja, där någonstans, här, ja. Lite längre bak, va? Lite längre fram. Fram! Ja, men det... Nej, men du tänker på fel arsle, va? Nej, jag sitter ju under den här lilla korgen. Mitt över den tror jag det behöver vara. Ja. Här då. Ja, nu sa jag bokstäver, men det var ju olika på sidorna, såg jag. På helvete! Både på vilken sida man tittade på. Jävla skitbil! Här släpper jag! Åh, det gick! Åh, jag ska upp! Oh shit, kan du flyga iväg med den här nu? Jag vet, jag skärper. Tror jag. F2, F12. Jag tror jag... Ska jag prova att köra? Ja. Here we go! Jag hör att det... Nej! Nej! Men då, om vi tar en bil som jag sitter i. Om vi åker på stranden. Och så kan jag liksom... Då kan man ju justera lite med hur man står och så. Kan du parkera den här i luften? Jag kan prova. Ska vi se här. Nej, den åker ner. Gör den då. Ja. Oh, the humanity! Kraschade den. Ja, det gjorde den. Men det var inte dyrt va? Nej, det är ju Pegasus. Så det är väl 200 spänn. Wow! Kolla min landning!
Jag ska se, jag vet inte hur det ser ut. Det här ser bra ut. Jag kommer med helikopter och titta på din lunnung. Den här, den här var, den här var utöver det vanliga. Vad fan hade du här uppe? Hur fan den här var inte dumma. Det var inte dåligt alls. Nej. På den här. Jo fan, jag visste inte att det gick att vara på den. Det var coolt. Vart tog blimpen vägen nu då? Ja, men den gick upp i smithereens. Men jag ringde en ny. Oh, oh brother, where art thou? Oh blimpus rectus, where art thou? Vad fan? Vad var det inga igen då? Kanske vill jag kust den där jäveln kom på. Ja, jag vet ju, ja. Jag hade hoppats på att den skulle vara på stranden här, men... Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help? So your specialty nu, vehicle den är på flygplatsen igen. Åh, hej! Jag hoppar in! Då ska vi till höger! Då snor vi någon bil där och sen... Och sen får du... släppa ner mig när jag sitter i bilen. Ja, det ska bli mitt nöje, förstår du? Det ryker lite om den här, tycker jag. Det är jag som röker cigarr. Ja! För att fira att det här vansinniga... Oj! Oj, är den på väg ner? Ja, det... Det, det kanske det står en ny här borta om vi har tur. Ska vi se, vart står den då? Men, du borde ju se den. Vänta nu, nu är den borta. Mäh! Men vad är det med Pegasus-fordon? De bara försvinner. Call it again, mister! Ja, I'm on it. Hello, this is Pegasus Lifestyle. Oj, oj, det var jag som släppte gasen. Nu ska den stå... Ja, jag hoppar ut här. Ja. Bara snurrar. Så, nu ska vi se om jag kommer bort dit före dig så du får spåna in här så... Ja. Så borde den vara kvar sen. Just det, för den följde inte med när jag är med. Ja, just det. Ibland funkar det, ibland funkar det inte. Oj, det var en annan helikopter här som ville åka in i mig. Men, jaha? Jag ska åka tillbaka på den, jag ska... Upp igen! Nu blir det helikopterkrig här. Det är inte polishelikopter då? Nej, det var en svart helikopter här. Den, jag tror det är så här... Nyhets... Nej, det kan inte vara heller. Det är bara någon helikopter. Någon från flygplatsen. Ja. Nu har vi Blimpus här. Jag ska ta den och flytta lite på den bara så att jag vet att den inte dispånar. Ja, jag ska nog beställa en ny Cargo Bob, tror jag. Fanns det ingen där på marken? Oj. Kanske, jag ska kolla. Har man tur så brukar det finnas där. Nej. Gjorde det inte. Men det var... Det är din Blimp, ja. Men jag gillar att lysen på den så den faktiskt lyser i luften. Ja, det just det, den lyser skitmycket. Ja, det ser coolt ut så här på natten. Jävlar vad snabb den var. Den är asnabb faktiskt, nu gasar jag inte ens. Vakta huset där. Oh. Jag sticker iväg och så åker tillbaka och ser ifall det finns en sån där, annars får jag beställa en ny. Ja. Jaha, det var flygplanen, det såg jag inte ens, det var så litet. Jävlar vad skillnad det var att flyga sån där liten svart mot den där cargobobben. Ja, cargobobben är sjukt seg. Ja, verkligen. Det här går hur snabbt som helst. Ja, jag snor en helikopter här. Ska vi se ifall det går att parkera den uppe på. Ja, jag kommer också upp på, tror jag. Ja, ah, nice. Det här ska bli kul. Kanske kan parkera ett flygplan också. Ja, jag tänkte på flygplan, men det är ju lite svårt att parkera en sån. Ja. Men ska vi säga? Jo, det kan vi parkera på ditt huvud. Hove. 2V. H-O-V-V-E. Snäll. Oj, där kom du, ja. Oj, inte spränga bilen. Vad ner den blev. Ja. Rättar den till sig själv, eller nej? Så. Står du på den nu? Ja. Ha. Och sköp. Wow! Aj, där bröt jag svanskotan. Du bröt... ja, det... Vad sned den här? Varför? Är den trasig? Nej. Sa flickan. Är den trasig? Jag sned den, är den trasig? Åh. Poor thing. Kul. Nej, fan, fanns ingen tuta på den här. Det hade varit förrän... Va? Det skulle nog låta så. Nu kommer vi där igen, ser du.
skickade polisen efter mig för att jag sköt flares. Det var dumt. Du, för fan, du bara, jag vill ha hjälp. Nej! Nej. Det är olagligt. Såhär nödraketer, så jag bara, nej, det blir inga av med det inte. Jag ska ha hjälp, det är klart för dig. Har du flyttat blimpen? Åh! För det ligger en helikopter på huvudet här. Ja, den ramlade av. Den ramlade av, ja. Ja, när jag skulle rätta upp den här. Nej, men nu kommer jag med flygplan här. Det här ska nog gå bra. Ah, nice. Ja, då flyttar jag lite på mig här. Lester vägrar att svara här. Det kostar ändå bara 200 spänn, den där här blimpen. Ja, jo, det gör det ju. Om jag åker ut lite här så kanske du kan... Om jag kan stanna, om jag inte rör någonting. Undrar om du står still då. Det gör väl inte det förstås. Fast du tog ett snabbt flygplan, det var ju inte bra. Nej, är det så snabbt det där? Nej, det kanske inte heller. Sen finns det ju de här små vita planen. Ja. De kanske är lättare. Precis. Det är ganska tungt det där planet, tror jag. Men nu har jag rätt vinkel. Nu bromsar jag in. Fäll ut vingarna. Jag vinklar planet, softis. Vinkla planet. Jag laddar. Örnen har landat. Nej. Örnen har inte landat. Örnen har flygit vidare. Till varmare breddgrader. Örnen har lämnat boet. Ja. Det betyder alltså att softis har varit på toa. Japp. Då vänder jag mig om. Oj, nu har du vänt dig om. Ja, jag vänder mig om mer, det är ingen fara. Det är ingen fara. Jag har perfekt vinkel. Örnen flyger förbi. Annars skulle det varit bra. Ja, men det var en bra drive-by, det tycker jag. Ja, jag provar en sista gånger. Ja. Sen måste vi ha en cargo bob, så måste jag få sitta i den bilen. Ja, lätt. Det borde vara bättre att ta framifrån, nej, för då kanske du kör på analfenan här och fastnar. Ja, det vore trevligt. Det blir som ett litet naturligt stopp. Just det. Jag vinklar mig emot dig här nu då. Ja. Då bromsar jag. Jag står väldigt still i luften, märker jag. Om man inte rör någonting. Åh, jävla bra det här blir! Det här blir skitbra, tror jag. Kommer inte alls sprängas. Oh! I did it! Nej! Jag dödar dig! Alltså jag hamnade det var fenan som sprängde flygplanet. Ja. Det liksom studsar till. Nu ryker det lite om den här, men det kanske inte gör något. Nej, jag kommer med en sån där cargo. Ja. Petrus. Ska jag ringa Lester och så ska jag parkera. Svara snälla Lester. Han vägrar. Ja. Nu har jag två stjärnor. Men vad fan? För att jag räknar som att jag dödar dig. Jaha! Ja. Fast det var jag som åkte in själv. Ja, precis. But no! Då ska vi se vart den där är. Den är fan inne på flygplatsen nu. Lester! För helvete! Lester, visa mig dina gester! Han svarar inte! Han dum i puve! Han tar ju en gått på semester! Utan ersättare! Eller går han på något annat kanske? Ja! Som inte har något med semester att göra, bara lite. Det kan ha lite med semester att göra. Ja, nu är de borta. Ja, för fan. Nu ska jag landa här. Och jag har en bounty. Jaha. Helt fel bil hos Noah alltså. Ja, det var en offroad. Det var till en värdefull jävel det här. Ja, men då snor jag den då, av dig. Det kan du göra. Jag ställer den här lite snyggt bredvid så. Mm. Så jag ser vilken det är, helt naturligt. Och han som står här då och guidar in flygplanen som tydligen jobbar övertid fast det inte är någon som flyger här. Han bryr sig inte om att det kommer en kille i lysande dräkt och snor en cargo bomb. I en bil med sönderslagna rutor. Ja, nu ska vi plocka upp den jävel. För det borde bli lättare om jag sitter i bilen. Oj. Aj! Det är lite lågt kanske. Ja! Nu så! Oh yeah, baby boy! Här kommer gå skitbra. You know it! Gud vad det vinkar. Där vet du! Ska jag flyga? Nej! Du välter! Oh, the humanity! Nej!
Du får lyfta upp mig. Ja, jag får göra det. Här är jag. Och här är jag. Så, där. Ja, nu är den sned, men det får fan vara det. Ja, men om du lägger mig uppe på så kanske jag liksom kan så här köra så att den rullar runt. Ja. Där man springer på en tunna. Ja, just det. Då vill vi att den åker här då. Ja, du ska lite framåt va? Gud, vad seg den här bilen var. Händer det någonting? Är den rak eller? Nej, fan, det är så det ser ut alltså. Kan du hoppa in i den här? Ja, jag vill bara ta en bild på dig. Ja, jättegärna. I nära man. Ja, jag tänkte det. Vart? Oj, det... Ja, det blir nog bra det här. Där är du, ja. Vi tar F12 där. Så, det blir nog bra. Ställ, för den här kommer ju att rätta till sig nu när du hoppar in i den, har en känsla. Fy fan alltså. Okej, jag testar. Åh! Nu välter den! Nu är jag inne i den, fan ja. Också! Ja, nu är den rätad. Ja, den ramlade inte och den skärpte åt fel håll först och sen åt rätt håll. Men om vi lyfter upp det igen får vi se vart det hamnar. Ja, det vore roligt om man kunde liksom få stå kvar där och någon kan köra. Ja, ja. Då lyfter jag på min mage. Och vad hittar vi då där? Vad sitter under magen? Ja, en liten smurf. Ja, som ramlar ner i ett avlopp. Ja, precis. Oj. Nu står jag. Nu står du faktiskt där. Ja, det om jag börjar rätta upp den här och så får du liksom gasa efter den då, typ. Ja, precis. Vi kan ju prova i alla fall. Ja, nu hoppar jag in den här. Ja. Så. Nu rätta. Åh, jävlar, vad det skakar! Vad snabbt gick! Åh, nej! Nej! Den var full gas ju. Bruttomobil. Hur var det med motorcyklar? Kunde man lyfta dem när man satt på den? Eller hur var det? Eller var det när man inte satt på den? Nej, utan kan man lyfta, tror jag. Alltså, var det utan? Ja, hämta en motorcykel. Jag känner att motorcykel kanske lite enklare. Den väger inte lika mycket. Jag kan... Ja, fan, jag håller på med. Jag kan ju ringa en motorcykel. Det är väl mycket smidigare. Titta, det här är vårt heltidsjobb. Ja, och bara så här komma på smarta idéer hela tiden. Hur enkelt tror ni det är? Ah! Ska vi se, har vi motorcyklar här? Vi har... Vart är min Manches? Manches! Nej, den är väl här i förstås. Oh, nu känner jag hur AC:n börjar verka i rummet. Börjar avverka. Okay. Ja... Jag känner min kropp blir väldigt, väldigt varm, men mitt sinne blir kyligare. Ja, men det är skönt. Sol i sinne, brun inne. Kram Rudolf. Kram Rudolf, ja, precis. Det tycker jag är riktigt, riktigt bra. Ja. Nu har jag manches. Oj, vad bra, då kan du komma in. Så lyfter vi den och sen... Hur fan ska du komma upp på den här jäveln då? Ja, det vet man inte riktigt. Vi får lyfta upp en bil, sen får du hoppa ur bilen. Ja, eller så hoppar jag bara rätt ut ur helikoptern. Just det, det funkar också. Jag måste se om det. Jo. Vad hände? Just det var så det blev när man satt på den, ja. Fy fan, vad coolt det var. Du lyfte mig i huvudet. Ska jag släppa den här upp då? Ja, du kan försöka i alla fall. Det kanske blir svårt att få den att ligga kvar. Ja. Där är den. Nej! Jag bara står där och pekar på den. Ja. Får skjuta den lite kanske. Ja. I will. Så jävla kul. Kan jag lyfta? Aj, den satt i axeln. Aj! Det är så konstigt när man lyfter motorcyklar när man sitter på den. Ja, verkligen skitkonstigt. Det går aldrig att sitta kvar för den börjar bara spassa helt utan att man gör någonting. Ska vi se här då. Åh, hej!
Yes! Ja, ja. Så jävla smidigt. Nu får du... Och så hoppar jag in i helikopetern. Får du hoppa in här i mitt anus. Åh, vad tackar. Så. Och så kör jag lätt över så får du bara hoppa ut här då. Ja, precis. Och så hoppas vi på att det funkar. Ja. Ja, typ nu. Oj, du kommer på fel sida. Oj, vad gör du? Du studsade. Ja, nu. Du rubberbandade upp och ner för mig. Jag svävade för min del. Men fan vad nice, då är du på den där nu då. Ja, och den står rakt fortfarande. Och den står rakt för det är inte tung. Åh, du har en perfekt bild, fy fan snyggt. Är det snyggt nu? Stå kvar där. Pappa, är jag fin pappa? Ja, du är jättevacker. Jag ska bara springa lite bort här så man ser dig. Det ser ut som saltkråkan, vet du. Så där saltkråkan? Det var du vet hur de alltid, du filmar alltid i motljus. Så fint var det. Nu skärper den lite här. Ja, jag hoppar in. Ja, nu är jag lite rädd för att ramla. Och jävlar vad den skärpte snabbt. Okej, nu åker jag upp långsamt. Nu lyfter jag långsamt här då. Ja, nu tror jag det är ganska lugnt faktiskt. Nu är det ganska lugnt, ja. Ja, jag tror det, för att den här är rak. Och den här, kommer den volta någonting när jag kör fram och så? Nej. Kommer den tilta? Nej, extremt lite. Okej. Okay. Oj, jag rullar. Fy fan coolt, jag måste fota här upp också. Jag håller in handbromsen nu, för annars rullar jag bakåt, tror jag. Jag måste bara... Men hur fan jävla kamera... Så, F12, så. Det här är ju skitbra ju. Akta tornet. Ja. Jag ska svänga här, så ja. Det var... Det låter lite om dig. Ja, men det gör ingenting. Jag liksom, jag står inte helt still. Jag glider lite fram och tillbaka så här. Jag håller mig ganska långsamt i alla fall. Nu, det här är liksom inte toppfart, men... Kör toppfart! Ja, okej. Jag brassar på. Ja. Som det heter. Ja, det gör det faktiskt. Får vi se vad som händer. Nu kör vi! Kan jag göra något trick här? Kan jag åka på bakhjul över den här samtidigt som du kör till exempel? Det vore ju awesome. Kan du det? Ja. Det är som, jag vet inte vad det är. Det är som att köra med lås på bakhjulet eller någonting. Den orkar inte framåt. Vilket trick alltså. Det går jättelätt att backa. Men att köra framåt är bara... Nu svänger vi. Nej! Fan men, också! Men jag åkte på bakhjul i alla fall. En liten coolt. Bit tills jag åkte snett och åkte av. Men jag tycker att det får räknas. Det gör det verkligen, jag är asnöjd. Jag skulle säga mission complete på det där, no doubt. Ja, no doubt, det var ett bra band. Bra skit. Ja, så har du parkerat den här. Ja, gör jättegärna det. För att det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Och då blir det ett annat kul i GTA. Hej då!